Hej, då är det dags för den andra delen av tangens. Och den här delen så ska vi räkna ut vinklarna i triangeln, då när vi bara vet förhållande. Och kom ihåg lite längre fram när vi går igenom de andra trigonometriska funktionerna, att hur man gör när man räknar ut vinkeln är precis likadant som det här. Första exemplet. Bestäm storleken på vinkeln, alfa, med en grans noggrannhet då tangens för alfa är lika med 1,111. Det vill säga förhållande mellan sidorna är 1,111. Om du tänker dig, titta på den här om förhållande 1,1, så betyder det, om det här är vinkeln vi står i, så är den här kommer att vara längre än vad den här sidan är, om förhållande är större än 1. Förhållandena finns inprogrammerade i räknemaskinen. Så det är att fråga räknemaskinen för vilken vinkel är förhållande 1,111. Och den, att få ut det åt andra hållet, att vilken vinkel gäller det förhållande för, så då ska man använda igen det som står ovanför tangensknappen, det här tangens upphöjt med minus 1. Och den här räknemaskinen så måste jag trycka det först, det vill säga second function, sen på tangens, och sen trycker jag in det där förhållande. 1,111 är lika med. Vinkeln är alltså 48,0099 grader. Om det har det här förhållandet. Det vill säga i det här fallet den här vinkeln om förhållandet mellan de här sidorna är 48,0099. Det vill säga tangens på alfa är lika med 1,111. Det vill säga alfa är lika med 48,0099 och så vidare. För det här sker alltså här använder man den där tangens upphöjt till minus 1-knappen men det skriver man inte ut. Man gradar tecknet. Och så står det med en grads noggrannhet. Avrundar det till hela grader, nolla. Alltså det blir ungefär 48 grader. Det andra exemplet. Hur stora är vinklarna i triangeln? När den här vinkeln är 90 grader, den är rätvinklig, så vår uppgift är alltså att räkna ut de två andra. Men börja med den där uppe. Kallar den till alfa. Så tangens för alfa är lika med förhållande mellan motstående sida och närliggande kantet. Det ska vi räkna ut först vad det är. Den här sidan, motstående, om jag ställer mig där, så på andra sidan, 5,1 cm dividerat med närliggande kantet, 3,4 cm. Det här är en ekvation. Det här är en sak vi inte vet. Det vill säga, då ska man fortsätta att räkna neråt. Först räknar jag ut det som går. Det vill säga förenkla ekvationen alltid så långt det går först innan man börjar lösa den. 5,1 dividerat med 3,4. 5,1 dividerat med 3,4 är 1,5. Och nu är det fråga om ett förhållande. Då tar enheterna ju ut varandra. Centimeter dividerat med centimeter är ett förhållande. Förhållande mellan sidorna 1,5. Det vill säga ena sidan är 1,5 gånger större än andra sidan. Nu gäller det att fråga räknemaskinen för vilken vinkel gäller det här förhållandet. Det vill säga second function, tangens 1,5 och sen lika med 56,309 och så vidare. Det vill säga ungefär 56 grader. Så stor är den där översta vinkeln där. Det gäller att räkna ut den andra vinkeln. Man kan kalla den till beta. Den kan man räkna ut på två olika sätt. Jag kan göra likadant som här. Räkna tangens för beta är lika med motstående 3,4 dividerat med 5,1. 3,4 dividerat med 5,1. Räkna ut vad förhållande och använda det. Eller så använder man att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Det vill säga 180 minus 56 minus 90 ska bli den där. Alltså 180 grader. Beta är lika med 180 grader minus 56 grader minus 90 grader som är lika med 34 grader. Nu ser jag svar. Vinklarna är 90 grader, 56 grader och 34 grader. Så här räknar man ut vinklar i en triangel. Man skriver inte ut det där tangens upphöjt med minus 1, men det är den knapp du måste använda för att ta reda på vilken vinkel är det som har det här förhållandet. Det finns inprogrammerat i räknemaskinen.